We interrupt the broadcast for a commercial break. Two hours later. Hej Martin. Hejdå. Vi syns på fredag. Ja, ses på fredag. Kör försiktigt. Hej. Jakob. Martin blev skitglad för t-shirten ju. Det var ju jävla roligt. Fan vad det skitkul ju. Ja, han blev ju jätteglad. Snygg blev den också. Limited edition t-shirts featuring designs of Whipped Cream Martin and Sound Technician John for the most dedicated fans of Monogarm and the Rock Vlog. Available only at Monogarm Open Air. See you there.